Hej, Lars Wallander här. Jag har suttit i regionstyrelsen nu i 3 år. Under året så har vi jobbat mycket med det som jag står i här. Så skog och mark och våra myndigheters intresse på olika sätt för det. För att begränsa våra möjligheter att nyttja och bruka och ta ut lön och intäkter till våra företag. Det som var först under året var egentligen grön infrastruktur som består av att man försöker att göra korridorer med gröna ytor för både djur och insekter och natur. Den fick vi svar på remiss på som den har gått tillbaka till ursprungsläget kan man väl säga. Skogsvårdsstyrelsen har också under året, och vi har haft kontakt med under ett flertal gånger, handlar mycket om nyckelbiotopsinventeringar och hur vi blir behandlade som markägare och skogsägare gentemot dem. För övrigt kan jag tycka att vi har en bra dialog med myndigheterna. Och det är ett fortsatt arbete som vi kommer att ha hela årets plan på att få en bra dialog och kunna påverka så att det styr i våran riktning. Tack så mycket. Hej.